Ja loogagi nohti oppma ja tälen märästi tantsa ta uja. Oh, muik muik skihtama nohti juhaga uin. Oh, kumas kaatsessin. Aik sohi mito uino. Ah, Jordin, jag kan gå upp och spela oss många byggskit som att ha arbetat till sig nu. Då en Redcherry och går an McCrane. Ja, sen innan skattar jag. Man skutsar mig i skimta. Att man tohtar han gav mig tog att man skutsar vad skrek henne. Bitter jag gå upp den här nivå till. Aha, på gud så. Aha. Aha.